Tjena tjena på gott folk och välkommen tillbaka till en ny video här igen på kanalen med en liten annan video. Ni vet att det som precis släpps, The Caio Perico Heist har ju precis släpps, som ni vet. Till att börja med så får jag faktiskt kommentera direkt vad du tycker om DLC:n. Men det är inte det jag tänker prata om. Ni vet att det kommer väldigt mycket nytt till DLC:n. Ni såg kanske den förra videon där jag faktiskt visade hur jag samlade ihop mina 100 miljoner till den här DLC:n. Och ja, vet du, ni såg där liksom hur jag gjorde och grejer. Men det är inte det jag ska prata om. Jag ska faktiskt prata om nu som ni ser thumbnailen och titeln. Var ni kan till börja med så finns faktiskt grejer som har kommit. Där ni kan faktiskt tjäna ihop 250,000 dollar helt gratis i GTA. Och får ni 10,000 RP helt free i GTA. Ni behöver inte göra någonting, eller ni behöver göra det här jag ska visa faktiskt. Men första faktiskt jag kan berätta här nu är att ni behöver åka, ni vet, om ni liksom är inne i GTA Online och ni fått mail på telefon, eller jag vet inte om man fått mail, jag har inte tänkt på det själv. Men ni vet att det finns ett G med ett frågetecken på i GTA Online. Det är precis utanför Diamond Casino Resort stället. Det finns faktiskt ett givet frågetecken på. Och jag tänker alltså så här. För att kunna tjäna ihop de här pengarna. Så ska ni faktiskt åka till det där givet. Som har ett litet frågetecken på mappen. Och så åker ni faktiskt dit. Sen kommer ni få, när ni kommer dit. Så ni ska faktiskt hjälpa liksom en. Jag vet inte om man säger musiklocker eller vad man ska kalla det. Du ska faktiskt hjälpa han, hon, jag vet inte. Att faktiskt få, det är någonting strömaktigt, jag vet, det är svårt att förklara. Men ni ska åka dit, sen kommer ni få ett mail. För att ni kan inte göra det här, tjäna upp de här pengarna. Om ni inte åker dit, ni måste åka dit för att få de här pengarna och RP:na. Som ni fattar GTA, så här kan vara ett ganska bra sätt att tjäna 250,000 väldigt snabbt. Och det tar säkert 10 minuter bara, om ni vet alla ställen ligger. Men jag kommer visa er i videon vart alla ställen ligger, där ni kan hitta alla locations, kommer jag visa er här i videon. Men i alla fall, ni åker till giget som ett frågetecken på. Sen kommer ni få ett mail på telefon. Jag kommer faktiskt ta fram en bild här. Jag kommer visa vad det kommer vara för mail. Vad det kommer stå. För er som inte vet exakt vad det är för mail. Men ni kommer få ett mail dit, som när ni kommer dit. Så kommer vi lägga ut en bild här på skärmen. Vad ni ska kolla för mail. Om ni får sånt här mail som jag visar på skärmen nu. Då kan ni samla ihop de här pengarna. Det är ungefär 10 minuter att tjäna ihop. Men ni har ingen tid på er. Ni kan liksom vara lugn. Ni behöver inte stressa för att ta allting. Men det är i alla fall det där ni gör. Ni får det mejlet. Och efter ni har fått mejlet, då kan ni börja tjäna pengar. Eller ja, i alla fall få upp de här 250,000 helt gratis GTA. Och plus 10,000 RP får ni med. Alltså ni får samla 250,000. För ni får liksom olika apropå hur många ni tar. Men ni får, men samlagt 250,000 får ni. Jag kommer visa er vart alla de här ställena ligger alldeles strax i videon. Men om ni vill ha mer såna här videos om den nya DLC:n, The Caio Perico Heist DLC:n, om ni vill ha mer såna här videos där jag visar nya grejer som har kommit och lite information om DLC:n, kommentera där nere så ska jag försöka fixa såna videos. Och den är faktiskt, där jag faktiskt visar mer såna här grejer. För jag har lite mer grejer som jag tänkte jag har lite videoidéer på. Men ni får kommentera om ni vill se de videoidéerna. Eller om ni vill se det om den nya DLC:n. Så ni får kommentera om ni vill se det. Så nu kommer jag faktiskt visa er här vart all location finns. Men ja, jag är ingen musik i, så ni kommer höra vad vi säger. Jag och ja, Eddie som jag kör med. Så igga allt ni hör och bara fokusera på ställena. Så ja, jag ska låta titta här nu. Så kommer ni få 250,000 gratis och 10,000 RP gratis. Så kommentera om ni vill ha mer liknande videos om DLC:n. Så ja, hoppas ni njuter den här videon. Och tack för mig. Och så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Hej då. Nu ska jag säga. Uy. Fan vad häftigt att man kan åka med ubåten då. GG.
Jag skulle ladda mig på det jävla Uber så jag bara brinna. Fan vad bäst. Det är flygplan som är med den man har där. Jag vet att snitten har gjort det. Den här nedanför. Det hade jag. Nej. Nej. Nu är jag uppe innan. Det där är någonting som händer på. Vad fan händer där? Den får sprängas. Jag tar den där. Hej. Va? Vad fan som är jag nu? Nu är det klart. Måste köra en bil på de radion. Jag vet inte. Kom du dit.